Det är sången ett dikt som jag skrev av en som heter Dagny Tandelid. Det heter Stenen som rullar. Ja. Hon var... Hon var nu då. Hon besatt nu. Hon var bland annat botaniker. Så, det är inte om blomster då. Så kan man säga att inspiration blomstrar. Det var ländigt, det var ländigt. Under grus och sten.